även på djur. Tänder på djur. Frågan är om man ska tro på det eller som sagt, vad är det? Är det rimligt? Okej, ses på tisdag. Du kan ringa först bara så att jag är hemma. På måndag tänkte jag nog åka in till stan i alla fall och söka jobb och anmäla en ideell förening. Ringer alltid. Fan, alltså, det ringer alltid när jag. Ja, absolut. Alltså, holisterna är vänster, alltså. Det tror jag. Fast för det första så ska vi ta bort systemet som vi har för att skapa ett nytt system. Det är det som är själva målet med partibildningen och bryta ner systemet. Vril. Kul med vril, det var ju kul. Men sen skapas ju liksom ett kommunistiskt system när alla bitarna är på plats i det nya systemet, kan man säga. Som inte har funnits förut. Ett liksom laglöst kommunistiskt system, kan man säga, som man bygger upp nerifrån. Till ett fritt system. Ja, det är klart. Men vi får se. Vi får se hur det går. Hur fan ska Naken-Janne få röster i ett val? Det kan man undra. Inte hur Mantusson har tänkt här. Alltså. De skickar ut nakenbilder och fortsätter att chocka folk på alla möjliga sätt och vis med mig och mina bilder. Och sen tror de att folk ska rösta på mig. Ja, jag vet inte hur det ska gå till. Du kommer rösta på mig. Ja, vi är ju ett parti här och våran valslogan måste vi ju komma med också. Alltså hittills så är det ju bara, vi har bara kommit till nivån vilket namn det ska vara och så ska vi starta en ideell förening där man ska ha ett bankkonto och tre namn tydligen och sen kan man då ansöka om namn och logga. Och när det har blivit godkänt då utav en jurist som heter något speciellt som jag glömt bort vad det heter. Så, vad fan heter det? Så kan man gå ut med namnlister. Och sen är det då frågan hur många namn man får på listorna. Det är det som avgör tror jag hur mycket pengar man får. Så kan det vara. Ja, jag får läsa på lite mer, men jag tror att det är ungefär så. Vi måste ju börja på Gotland. Jag kan inte både vara mamma och pappa, nej. Och jag tror inte att jag är just din lille vän. Nej. Tack för att du swishar 50 kronor på partikassa. Jag tror att om du swishar 50 kronor till mig just nu så kommer det nog inte gå till partiet utan då kommer det gå till att betala mina räkningar som fortfarande i det här systemet är helt sanslöst fel. Alltså jag har ju inte ännu kommit på fötter. Frågan är om jag ska betala lånet eller om jag ska betala teleräkning och abonnemanget. Det är det som är frågan. Har jag blod i pannan? Ja, jag ser inte någon blod i pannan. Alla räkningar. Nej, jag kan inte betala alla räkningar. Jag har inte råd med det. Utan jag måste prioritera det på måndag här. Om jag ska betala telefonen eller om jag ska betala lånet. Jag skulle vilja att mantisarna betalade teleräkningen. Ja, det skulle jag verkligen vilja. För de vill att jag ska göra filmerna. Jag har försökt med ditt tryck. Skuldsanering. Ja.
Skuldsanering. Skuldsanering.se. Jag vet inte hur det ska gå. Faktiskt. Ingen som vill köpa en golfbag. En komplett Cobra bärbag med järn, grafitskaft, driverspoon, träfem, också grafitskaft, alltid Cobra. Ett par Footjoy, nästan helt nya skor. Finns mer. Jag hade lite bollar och handskar och lite grejer. Jag hade tänkt 2-5. Ingen som vill spela golf? Du vill, Elio. Härligt. 2-5. Slå mitt nummer bara så kan du... om man swishar eller vill köpa golfbag. 0709 68 70 56. Oavsett om det handlar om golf eller swish. Kan man kolla på golfgrejer. Så kan jag betala alla räkningar en månad om jag säljer golfkittet. Varsågod. Men ring inte nu bara. Det är faktiskt väldigt... Det är en Odyssey putter också. Till... Jag tror att det är en bollhov med. Klubborna kan vara... Gamla kan den vara... Driven var ju nästan helt ny alltså. Driven kanske är 3 år. Järnklubborna kanske 10 år. Men det, de är helt okej alltså. Hur mycket jag vill ha? Jag hade tänkt mig 2500 för alltihop. Det är jävligt billigt alltså. Mycket med alla. Ja, om alla swishar 50 blir det en slant. Precis. Det är så man kan se det. 50 spänn för många, då blir det mycket. Men å andra sidan läggs det socialbidrag bara för det. Det är det som är så jävla sjukt. Ett jävla system vi har alltså. Fatta vilket sjukt system vi har. Och så de här dårarna som håller på att inbilla oss att det var en tillfällighet att det blev ett drama i Stockholm igår. Terroristdrama. Det var ju så köpt och så fixat så att det fanns ju liksom inte. Otroligt riggat var det. Såg ni intervjun med polisen där? Så det var ju sanslöst. Patetiskt. Är det ingen mer än jag som ser mönster i de här i attackerna? Hur är det med barnen i källaren? Vilken källare? Hur fan ska man ha källare här? Bo nedre botten i en lägenhet i Klintahamn. Jag förstår inte riktigt hur du menar. Okej. Okay. Mantis ligger bakom. Vadå? Man vet aldrig. Mönster i attentaten. Ja, hur massmedia skrämmer upp. Vad vi egentligen inte vet hände. Alltså, vi vet inte mycket. Hur man verkligen blåser på stort så att det blir ett trauma liksom. Helt övertygad om att man använder såna här attentat för att få mer kontroll så att folk ska bli rädda, skrämda, så att man kan skapa mer poliser, mer kontroll, hårdare tag och så vidare och så vidare. Det är schysst att du heter Sebastian. Abdul är också fint, tycker jag. Fint namn. Abdul.
Tror du reptilerna utför attacken? De är bakom allt. Kan man tro. Milton och Milena var mellan kameran och mig. Vi vet inte hur mycket finns. Tusentals. Precis. Var försiktig. Ja, det är det här hur man skapar så mycket kaos som möjligt genom så liten insats som möjligt. Om man tar en stor jävla lastbil och kör rätt in i Orleans liksom, det är väl klart. Det är ett bra sätt för att skapa kaos, antar jag. Jag vet inte hur många som dog, om det var 6 personer som dog eller om det var 4. Jag har faktiskt inte hängt med. Jag har ju slängt ut tvn som sagt, så jag får bara blipp på telefonen när jag kommer lite på min, om min heter det väl, min nyhetsrapportering. Fyra dog och 15 skadade. Ja, det är fruktansvärt. Det är absolut inte så att jag inte tycker att det är fruktansvärt. För det är det verkligen fruktansvärt. Men jag är inte säker på att detta är ett oplanerat dåd. Utan jag tror att det är ett planerat dåd. Jag gör på dagarna. Jag är ute med hunden. Jag försöker göra filmer. Jag försöker skapa, tänka, kreera, filosofera, lära mig saker. Så jag gör ganska mycket. Faktiskt. Och nu ska vi försöka skapa ett politiskt parti. Det ska bli intressant. Ja, precis. Det är också en fråga. Så var attacken en fejk? Det var ju en liknande attack med, jag kommer inte ihåg vad det var då. Jag tror att det var David Icke som hade flera bevis utifrån vittnesmål och så, och gick igenom det i någon film han berättade. Att det var inte en siffra som stämde. Att det var fejk alltihop. Men jag kan inte säga, jag har ingen aning alltså. Om det var det. Men som sagt, man ska inte tro någonting man ser. Det är väl längre. Definitivt inte. Om du ska erhålla alfakassa förväntas du arbeta på att få jobb 8 timmar per dag. Nej, det är faktiskt inte riktigt så. Utan jag går in och redovisar vad jag har gjort för någonting på Arbetsförmedlingen. Och då kan det vara allt ifrån att jag går in där och ser om det finns jobb, till att jag söker jobb, till att jag besöker Arbetsförmedlingen, till att jag har alla möjliga saker som man gör. Det redovisar man. Det behöver inte vara att man arbetar med att försöka få jobb 8 timmar per dag. Nej, det behöver man inte göra. Frågan är om det hjälper. Jag har sökt enkla servicejobb eftersom jag tänker fortsätta att filma och göra det jag gör, så har inte jag tänkt att göra karriär med det jobbet jag söker, utan jag tänker bara försöka hitta ett enkelt
jätteservicejobb, diskstäd. Ja, stå i kassa någonstans, var som helst. Det behöver jag inte göra 8 timmar om dagen, nej. Så inte systemet, Håkan Fletcher. Då behöver jag göra det 8 timmar om dagen. Jag behöver göra aktiviteter, ja. Det behöver jag göra. Men inte 8 timmar om dagen. Jag redovisar mina aktiviteter. Beror på lite vilka aktiviteter man har. Jag tror inte det finns något definierat exakt hur mycket och hur många sökta jobb man måste ha och så. Allting räknas ju, även om man söker jobb liksom, om man känner någon som man träffar på stan, så kan det ju också vara ett sökat jobb. Eller oftast är det ju lättare att få jobb om du känner någon person. Träningen, ja, nu måste jag säga, nu har jag gått ut och gått så mycket med Milton, alltså, så att jag har tränat dåligt anaerobt. Jag har knappt kört en gång i veckan faktiskt. Familj, mamma, kusiner i Stockholm, och jag har äldre vänner, ja. Precis, lägg 10 000 timmar på något så blir det bra. Ja, det är lite det jag håller på med, gör mina filmer då. Och så, om jag nu ska bli partiledare, så är det viktigt att man pratar. Och här pratar jag också, tränar, övar, svarar på frågor. Så måste man göra om man ska bli partiledare. Eller hur? Förändra världen. Hur mår mamma efter attentaten? Ja. Jag har inte pratat med henne faktiskt idag. Och igår ringde hon och grattade mig. Så att, nej, jag vet inte. Snart tror du att partiet kan komma över riksdagsspärren? Ja, det är en skitbra fråga, Thomas Franzén. Det handlar nog väldigt mycket på hur mycket Mantis gör. Kommer de bara farandes ner med ett rymdskepp och landa på Sergels torg liksom? Då blir det nog lite fart. Jag vet inte vad de gör. Jag vet inte vad de har för planer och hur vi ska gå tillväga. Men jag har ju dem, så att säga, som en väldigt stor backup i alla fall. Har Mattis rösträtt? Ja, det är också en bra fråga. Har de något personnummer här? De verkar vara utspridda över hela landet. Det var en som jag fick bilder från Irland idag också. De finns lite överallt. Och det är inte bara bilder, utan de filmar och så. Så att det verkar... Ja. Strategin verkar vara ganska bred. Men jag vet inte. Så mycket mer än att sannolikt är de över 18. Det är blandat. Det är många som är tonåringar, verkar det som. Men det finns olika åldrar också. Var en idag som skulle skicka mig någon drog som jag skulle testa, tyckte han. Han har sett min cam förut. Kände igen honom. Kommer inte ihåg vad han heter på Snap nu. Ja, det är hela tiden. Överallt är de. Och folk tror mig fortfarande inte. Inte ens folk jag känner. Ber dem gå in på Discord, vi spelar in, de pratar, men ändå så, nej, det går inte in liksom. Det är vanliga människor som ser ut som oss. Fast de är inte riktigt det vanliga, de är lite mer högfungerande. Ja, det lutar åt holisterna. Det holistiska partiet DHP kändes lite fyrkantigt.
Okej. Sebastian Hjelm. Hur vet du att han är en mantis då? Sebastian Hjelm. Att han bor i Bellinge i Uppsala. Vet du det? Joint. Nej, det var något annat. Det var inte... Kommunistpartiet holist. Nej, det skulle bara bli holisten. Det var inte joint. Det var något annat konstigt. Jag har aldrig hört talas om det. Jag skulle skicka och hävda att det var fina grejer. Jag vet inte om man kom in i någon annan dimension eller något sånt. Anton Lundberg tänks det finna att du avslöjar Mantis. Hur lever livet? Ja, det är en dag i taget. Pengar behövs. Skulle gärna vilja få mera swish. Det här är mitt telefonnummer för Swish. Anarkohulist. Ja, de vill ju ha en anarkistisk kommunism. Så att det är ju inte en renodlad kommunism. Utan det ska ju vara utan lagar och regler som man ska skapa själv nedifrån. Så att det är ju mer att den här matriarkala platta organisationen med den bästa idén vinner. Skapar en anarkistisk kommunism mer än att man börjar den änden liksom. Men skulle du inte kunna ansöka om skuldsaneringshjälp? Ja. Just det. Skuldsaneringshjälp. Hur ska jag kunna få skuldsanering när jag inte har någon lön och inget arbete? Det är det som är problemet. Jag får få in 5 300 och ha utgifter på 7 300. Och sen ska jag äta också. Vad är det som ska saneras liksom? Jag kan inte få ner mina utgifter mer. Knappast. Behöver ett jobb. Då måste han ju ha tidigare skulder. Tjena, Johan Gunnarsson. Har Milton somnat här? Benjamin Berkelin, hej hej. Ja, jag har inte så mycket mer att sälja. Golfklubborna som är kvar. Det var ju någon som ville ha dem här. Annars så är det nog inte så mycket jag kan sälja faktiskt. Jag kan gå ut och titta i förrådet. Där kanske finns någon gammal potta eller något. Vem vet? Potto kanske folk vill ha. Eller någon tavla från Zorn eller något. Det är ju inte så dumt man hittar. Bland sina saker i förrådet. Det dök upp något fantastiskt värdefullt. Bland alla dynga man har. Ja, visst. Alla är toppstyrda. TVn är borta i alla fall. Den stod där förut. Kanske ni såg. Fick 500 spänn för den. Du vill ha en potta. Underbart. Jag vet inte om jag har någon potta i rådet ens. Det är mest småsaker i lådor och skit. Jag tror inte att det är något värde. Det är de tavlor och personliga ägodelar sådär. Jag har inte tittat på TV som Melodifestivalen faktiskt. När nu den var. Så att jag har vant mig att inte ha någon TV. Redan innan jag blev av med den. Jag tror att jag inte blir lika mind-controlled heller. Jag går min lilla egen väg och tänker lite själv. Ja, det blir nog fett
inpackning när jag gick med mössa idag, tror jag. Snart dags att tvätta det, då blir det nog lite annorlunda. Men tack, lill Jessen. Vad snällt. Nu ska vi se vad klockan är. Har ni här? Du kan göra dina behov ute, då sparar du på vattenavgiften. Ja, det gör jag faktiskt alltid när jag är ute och går med hunden, så kissar jag ute. Det gör jag. Bajsar dock inte ute. Det gör jag inte. Oj, vad mycket hjärtan. Vem är det som trycker på alla hjärtan? Hur ofta duschar jag? Ja. Det är inte så ofta heller faktiskt. Jag är ingen duschfreak. Jag duschar inte en gång om dagen. En, två gånger i veckan ungefär duschar jag. Hur är det inte singelmarknaden på Gotland? Jag har ingen koll på någon singelmarknad. Men jag är kraftigt singel. Skulle vara mycket intresserad om det var någon som vore lite intresserad av mig faktiskt. Det skulle vara kul. Jag är ju ganska tydlig i alla fall. Jag vet inte om jag har haft samlag med Mantis. Det vet man nog inte. De är ju som oss. Utekissning och blottning år... Thomas, du måste vara en Mantis. Det där var ju typiskt Mantis-humor. Utekissning och blottning är hårfri. Det kanske är hur man liksom ställer sig och kissar som är själva grejen. Eller hur? Man får vara lite diskret när man kissar, eller hur? Ja, Milton, man får vara lite diskret när man kissar. Ja. Var lite diskret. Oj då, vad är det då? Pizza. Ja, det händer att jag äter pizza. Tycker du om det? Blå lagunen är jättefint ställe. Jag har inte varit där så många gånger, men det är fint. Det är långt därifrån. Det ligger upp mot Fåre. Eller inte mot Fåre, men ja, innanför Sund därifrån. Sebastian Hjelmantesen visar mig sina krafter. Vad gjorde han då? Berätta, Anton Lundberg. Om drickvattnet är förgiftat. Jag tror inte att vi har något fluor i våra dricksvatten här på Gotland. Men det finns nog på andra ställen finns det nog risk för det. Man ska nog se upp med dricksvattnet. Vattenrenare finns ju. Ja, det finns rätt bra sådana vattenrenare man kan sätta på kranen. Som gör att vattnet blir... Vem gjorde att din lärare blev yr i mössan? Jag fattar inte det. Ja, det var så skit med medicinröster. Ja, det kan det vara. Allting går ju inte igenom de här sandfiltrarna som de har i vattenreningen. Det är ju helt klart. En del går rätt igenom. Han är verkligen jättesöt, jättefin hund. Håller med dig. Oerhört kvick och oerhört pigg. Mycket energi. Jag brukar cykla en gång om dagen för att han ska få springa av så ordentligt. För att när jag går så går jag inte riktigt så fort som han vill. Och nu funkar det jättebra att cykla med honom faktiskt för att... ja, han kan cykla fot och han kan cykla lite på långlina och så också. Så att vi har tränat upp
ett rätt bra samarbete med cykeln. Och han har respekt för cykeln också. Det är väldigt lätt måste jag säga. Jag hade ju hund, kan man säga, när jag växte upp. Men det var ju rätt länge sedan. Och jag känner väldigt... Jag känner en del likheter. Förståelsen och så. Det var någon mantis som trodde att det var samma själ på Milton som hunden när jag växte upp. Men det kan ju inte vara möjligt. Så kan det ju inte vara. Men det känns verkligen som en schysst polare. Är det fluor i chemtrails? Nej, i chemtrails är det en massa andra ämnen. Du ska titta på Claudias film. Jag har lagt upp några på min Google Plus. Hon har en forskare med i ett program. En vetenskapsman som berättar lite. Hon kan betydligt mer om vilka ämnen som släpps ut i chemtrailsen. Men det gör ju tydligen att det blir sämre skördar och diverse. Helt sjukt alltså. Det är så sjukt så vi fattar inte. Jag undrar hur vi har det med chemtrails. Det blir chemtrails överallt. Heter det chemtrails? Vad säger man på svenska då? Kemiska spår eller vad då? Claudia. Jag tror att hon stavar så. Jag vet inte vad hon heter i efternamn. Hon har ju cabin talk. Du kan googla det. Claudia och cabin talk kan du googla. Om du inte kan gå in på min plus. För där ligger några av hennes talk. Hon tar upp mycket om chemtrails. Och hon är väldigt engagerad nu. Hon är från Vermont. Helmer Lundqvist. Den där kommentaren älskar jag. Jag har påstått att det är 8 familjer som styr hela världen. Det är mycket som man kan omvärdera, men det är sannolikt fler, ja. Kanske är det 16. Jag vet inte hur många familjer det är. Men det är inte så många familjer. Det sjuka är ju att man pratar om att det är familjer som styr världen. Eller hur? Jag har Theo Blomberg. Det är inte alls fake. Det finns många bevis för att det är på riktigt. De släpper ut skit med flit. Det värsta spotlight. Var den bra? Jag tror att det får räcka. Vila lite nu. Sen blir det Discord klockan efter klockan 9. Eller så kanske jag går in på Discord lite tidigare. Puss och kram.